Punching. Film 1. Material och geometri. Med programmet Punching kontrolleras genomstansning för plattor understödd av inner, kant eller hörnpelare enligt betongnormen EC2. Kapaciteten beräknas vid behov med skyddarmen. Vid uppstart av programmet väljs annex till Eurocoden och vi har valt det svenska annexet i det här fallet. Förutom det svenska så finns det brittiska, norska och danska och även de standardvärden som finns i själva normen. I ett antal instruktionsfilmer ska vi gå igenom hur man anger indata och tolkar resultatet. Programmet finns endast på engelska. Under valet Help på huvudmenyn finns programmets manual. Man väljer Contents och kan sedan leta upp det avsnitt som önskas eller alternativt skriva ut manualen på skrivaren. I kapitel 3 beskrivs teorierna bakom de beräkningar som utförs. Vi börjar med valet Input och väljer Title. Här anges de data som sedan kommer att visas i sidhuvudet på varje utskriftssida. Vi går vidare till Mode. Här anges om det gäller en rektangulär eller cirkulär pelare. Vi väljer rektangulär. Och går sedan vidare till material. I denna ruta väljs exempelvis miljön genom exposure class och livslängden med light class. Vi kan även ange betong och armeringskvalitet. I det här fallet väljer vi exposure class XC1 och light class L100 samt visitetan 0,9. Som betongkvalitet väljer vi C3037. Och vi behåller armeringskvaliteten B5-B. Det finns också några värden som höjer, eller några val som höjer tillåtna materialvärden. Vad som krävs för att dessa ska kunna aktiveras beskrivs i normen Eurocode Flow. Under valet Geometry anges pelarens mått. Vi väljer 350 gånger 600 mm i det här fallet. Vidare anges hur stor del av det kritiska snittet som är effektivt. Detta kan behöva reduceras om hål i plattan finns i närheten av det kritiska snittet. Vi väljer att behålla 100% och sätter plattjocklekt till 200 mm. Typ av pelare kan anges som inner, hörn eller kantpelare. För kant- och hörnpelare kan även anges att pelaren befinner sig ett litet avstånd från kanten eller hörnet. Vi väljer innerpelare. Under valet Reinforcement Details har man först möjlighet att sätta normens krav på täckvikt ur spel om så önskas genom att avaktivera valet Code Dependent. Sedan anges täckskikt och val diameter. Vi väljer här täckskikt 30 mm och diameter 16 mm. Slutligen anges aktuell armering i respektive riktning. Denna kan anges med aktuellt CC-avstånd eller som en procentsats av betongarean. Vi väljer CC-avstånd som är 150 mm i X-riktningen. Och 200 mm i y-riktningen.